Varmt, varmt välkomna till Bioinnovations årskonferens. Mitt namn är Anna Wiberg och jag är programchef för Bioinnovation. Bioinnovation är ett av Sveriges 17 strategiska innovationsprogram. Det är finansierat gemensamt av Vinnova, Energimyndigheten och Formas och initierat utav tre branschorganisationer, skogsindustrierna, ICAM och TECO. Och genom bioinnovation så har dessa branscher skapat en gemensam plattform för utveckling av biobaserade innovationer. Välkomna till vår årskonferens. Idag ska vi fördjupa oss i träbyggande. Vi ska prata biodrivmedel och biobaserade plaster och kompositer. Senast vi gjorde det var i Göteborg. Då träffades vi och hade möjlighet att mingla och prata med varann. Idag kommer vi att göra det i det här formatet. Bioinnovations uppdrag och mission är att stödja omställningen från en linjär fossilbaserad ekonomi till en cirkulär biobaserad ekonomi. Och det ska vi prata mycket om idag, hållbar utveckling. Vi ska samtala med experter och vi ska få lyssna på projektpresentationer. Men som sagt, vi kan inte träffas. Istället så för att lyfta den här känslan av vad vi tillsammans har pratat om idag så har vi med oss Frida här idag. Och Frida, vad är det du ska göra? Ja, hej! Jag ska rita och sammanfatta det här med visuella anteckningar. Så att det kommer bli lite ritade bilder från dagen som en sammanfattning. Tack så mycket Frida. Så de här bilderna kommer vi att få ta del av under pauserna emellan våra tre olika sessioner. För vi kommer ju börja nu prata trä och träbyggnad, gå vidare och prata om biodrivmedel och avslutningsvis innan lunch prata om biobaserade plaster och kompositer. Men nu är det dags att starta konferensen och vår första session. Och det gör vi med en underbar film från Svenska institutet. Så att luta er tillbaka och njut. I think the most magical thing with timber is that you can build with timber. The way that timber is being made by itself, basically, growing like very large pieces of grass in the forest. It's not something that we dig out of the ground when we're sourcing it. It's still very impressive to see a building being made with timber. The project that we designed is the tallest timber building in the world. It's going to be 20 stories, and that's never been done before. In 2016, my colleague Robert Schmitz and I won the competition to design the culture center in Skellefteå, which is both a culture center with several theater stages, two art galleries, there's the city library, and then a hotel and a conference center. And they can function on their own like they did before, but also start working in new ways of collaboration and using each other's spaces. So the idea of sharing is built into the core of that project as well. It's great to be on site because we haven't been here for a while since Corona. We've been away for 6 months almost. So we've been following it online and through pictures. So it's great to be here to see it. So lots has happened. It's always very nice to see when the reality is better than what you imagined, which you can never simulate in an image or in a drawing. So we had regulations in Sweden up until 1994 that limited the height of timber construction because of the fires that we've had historically in cities in Sweden for a very long time ago, that you couldn't build taller than two stories. Sweden is unique within the timber construction that we don't have a maximum height limit. If you can manage to design a building that's tall in timber and that stands, then you can build it. So this is the main entrance where there's going to be a grand staircase. I think this is one of the most amazing rooms in the project because you can really feel the weight of the hotel coming down on these huge columns. The main challenge has been getting people to accept the risk of building something that has not been built before. And people doubt timber as a construction material because they have a relationship to it when it comes to smaller buildings. And how would you use that material in something big? Will it even stand? That's one issue that many people think about. And then, of course, fire and water.
Well, the thing is that when we're talking timber in tall buildings and in larger buildings, the raw material is the same, but this is engineered wood. And in case of a fire, for instance, the fire gets on the surface of the wood and it becomes black, it becomes charcoal, and it's protecting the inner layers of timber from the heat. Everyone in Sweden has a relationship to timber as a construction material. But all of the memories and the experiences that we've had is basically from our homes, a cabin in the woods, or when we go skiing. So it's very intimate and personal relationships. I think that people instantly, when they enter a building made of timber, do feel a bit at home. I would say the main advantage of building in wood is the climate effect it has, that it's minimal. It's the only renewable material that we know of today for structures in buildings. I think my relationship to wood as a material has changed a lot because I've been put in a position where I can make a difference. Because now that the building is actually being realized, it gets a lot of attention. All of this attention can be used to promote sustainable construction in different parts of the world. Det här projektet har ju handlat om arkitektur som är byggt av trä och inte trä som sen skulle bli arkitektur. Mm. Jag tror inte att man har förstått vidden av det här projektet riktigt än, utan att det kommer under invigningen, tror jag. Once it's finished and I'm standing on the 20th floor of the building, I'm expecting to be surprised because you will have a view over the entire landscape around Skellefteå, and you will feel that you're in a high rise, but you will also be in a wood cabin somehow. Fast ni också tyckte att det här var en fin start på den här morgonen. Det är också en väldigt fin start på det samtalet vi ska ha nu i studion. Och jag säger välkommen till Anders Rosenkilde. Tackar. Som är chef teknisk utveckling på TMF. Men du är också adjungerad professor vid Lunds universitet i, nu ska vi se hur det var, konstruktionsteknik för industriellt träbyggande. Ja. Och med oss på länk har vi också Anders Karlsson som är teknik- och forskning- och utvecklingschef på DROME. Hej Anders, välkommen till oss. Hej, tack. Vilket spännande projekt vi fick ta del av. Otroligt roligt. 20 våningar. Hur kan vi bygga så? Ja, det är ju tack vare en stor samverkan mellan lärosäten, forskningsinstitut och branschen. Och alltså drivit de här frågorna kring brand, akustik och framförallt stabilitet och dynamik, hur huset beter sig och får det stabilt. Det är en utmaning att bygga så här högt. Men tack vare en god samverkan och gemensamt arbete så lyckas med det idag, och det är häftigt. Och framförallt ytterst så krävs det också en beställare som utmanar oss och branschen. Så det ligger mycket forskning och utveckling och kunskapsutveckling bakom att vi gör det här idag uppe i Skellefteå. Det är jättespännande. Ja. Anders, vill du utveckla den här frågan lite ytterligare? Ja, man kan ju poängtera att vi har bedrivit forskning inom träområdet och träbyggande väldigt länge. Och att det är väl den forskning vi kan tacka också att vi får bygga högre trähus. Som vi har gjort sedan 94 har varit tillåtet. Då. Men det var ju många, många år av forskning innan dess för att överhuvudtaget komma till att vi kan bygga. Och under den tiden så har vi jobbat med alla de här frågorna. Akustik, brand, fukt, bärighet och stabilitet. Och det här. Det vi ser nu det är ju då att vi går upp ytterligare i höjd som vi nu har sett här i Skellefteå. Och då kommer det nya utmaningar igen med vibrationer och annat som man också har tagit höjd för. Ja, precis. Så det är, för jag tänkte utvecklingen framåt. Vilka utmaningar står vi nu för? Inför och hur tar vi det här ytterligare
Vad vill ni, vill du säga någonting kring det, Anders? Ja, alltså kring, alltså, jag skulle vilja likna det här projektet vid alltså träbyggandets Formel 1. Det är klart att här tänjer vi verkligen gränserna. Det kommer ju plockas ner sen i lite mindre bostäder och byggnader. Men det jag ser nu som kommer, det är att det kommer självklart bli högre byggnader. Och det kommer byggas i Sverige och i världen ännu högre. I Japan pratar man om projekt som ska bli 350 meter högt. Nu ligger inte detta i närtid, men det är klart att det krävs ännu mer forskning för att kunna landa där, och det är en rejäl utmaning. Det är rejäl, och man vill alltid spänna bågen, eller hur? Det är spännande med visionsprojekt, men det är också mycket man lär sig av det som man kan ta ner och, som du säger, bygga lite lägre hus. För egentligen där den stora volymen finns, eller hur, Anders? Ja, den stora volymen, den ligger kring 4-6 våningar. Det kan vi se runt i våra stadsbilder vi har i Stockholm, eller i Sverige generellt i städerna. Så det är, där ligger majoriteten av de flesta. Men det är precis som du säger, det här är ju lite av Formel 1, och som gör att vi verkligen utvecklar och spänner bågen för vad vi kan göra. Mm. Och det är så, den utvecklingen kommer ju till nytta till de lägre bostäderna också. Och man visar ju för många att det är möjligt, för många tror ju inte att det är möjligt lite grann. För det är så precis som man såg i filmen här, att många tänker sig, man har en egen förhållning till trä. Ja. Jag menar att det brinner till exempel, många har ju suttit och gjort en egen brasa, så tänker man, hur kan jag överhuvudtaget bygga i det här materialet? Eller har sett en träbit ligga i vatten och så vidare, kanske i trädgården, och den ruttnar till och med ut om du lägger den i gräset eller någonting. Tänk, hur går det här? Men det går. Mm. Och det är många, många år av forskning som ligger bakom att det går att göra på det här sättet. Och egentligen har vi väldigt lång erfarenhet av att bo i trähus, eller? Ja, det har vi oerhört långt. Ja, oerhört långt. Trähus, ja. Nej, men det är spännande, men det är ju en väldigt stor utveckling som sker på marknaden, som du sa, och mycket fler lägenheter som byggts idag i trä än ja, tidigare. Ja, och vi kan ju bara ta under 2018, vi pratar fler, vi har ju byggt jättemycket, har vi byggt småhus, det har vi byggt i trä, det har vi nästan alltid gjort, det är liksom nästan hela marknaden. Men i flerbostadshus, som sagt, vi fick börja 94, och då var det i stort sett noll, det kom några i Växjö. Sen 2018, då gjorde vi strax över 2000 lägenheter då, varje år. 2019, då var vi över 4000. Mm. Så att det är en enorm utveckling. Mm. 2020 har vi inte fått den, men vi vet ju att branschen har ju investerat miljardbelopp i nya produktionskapacitet nu. Ja. Så att man är rustade, och den debatten vi har i samhället idag med klimatfrågan, hållbarhet, cirkularitet, det ökar ju bara intresset för det här byggandet. Så man kan säga att branschen rustar sig nu för att kunna svara upp till de här förväntningarna då, och kunna leverera. För det gäller ju också att kunna leverera när beställningarna kommer. Mm. Så att därför branschen bygger ut rätt kraftigt just nu. Ja. Anders, vill du komma in och kommentera någonting kring det ifrån ditt perspektiv? Ja, jag kan bara stärka från industrin, alltså det som Rosenkille säger, att det har skett stora investeringar, och alltså vi kan rusta för att ta hand om större volymer, och vi märker en kraftig efterfrågan på byggnation i trä och industriellt producerade produkter. Så det är ett rejält tryck i branschen nu, och det ser riktigt lovande ut. Men det kräver forskning och arbete, och bioinnovationsarbetet är en jättebra bas för oss att luta oss emot i de här frågorna. Ja, jätteroligt. Och vi ska komma tillbaka lite till det där hur klimatfrågan driver. Jag vill ta med mig en sak från den här filmen som jag tycker var så härlig. Den pratar om känslan i ett trähus. Hur ska det bli? Man är där då 20 våningar upp och tittar ut över hela landskapet, och samtidigt känns det som man är en träkoja. Eller i en härlig sån här stuga. Kan man kvantifiera det här? Ja, det är en intressant fråga. Ja. Alltså, det är många har tittat på det här lite grann och försöker. Det är lite svårt, för det är inte så enkelt mätbart. Men man har gjort studier på sjukhus där man till exempel har tittat på hur lång tid det tar för en patient att bli bra efter till exempel en operation eller någonting annat. Och det finns flera sådana projekt på gång där man försöker göra den här typen av, på något sätt mäta det här. Alltså, mår vi bättre i att ha det här runt omkring oss? Vi är trots allt människor som kommer från naturen själva, ja. Som har tvingat oss in i en helt annan miljö. Men
Så att det finns sådana fakta, men inte så mycket material fram än. Men det pågår fler studier kring det här, men det är ett komplicerat studie att göra. Ja. Jag vet att vi är inblandade bland annat att titta på att göra sådana här studier på sjukhus även i Sverige. Det finns gjort utomlands där man har sett att det blir färre antal vårddygn på de som har bott i en miljö där det finns mycket trä runt omkring. Och jag vet att det finns redan idag en del vårdanläggningar i Sverige där man har, jag har till exempel sett själv ett eget förlossningsklinik där man har lagt in trä i miljöerna för att det ska lugna ner när man är där. Det där är en spännande fråga tycker jag. Det får vi alltså kanske höra lite mer om i framtiden. Se fram emot det. Tillbaka till det här med klimatnytta, det går ju däremot att räkna på. Ja. Ordentligt. Och det är ju på väg. Vi vet att Boverket planerar att komma med krav. Det är 2022. Ja, som första januari. Första januari. Hur kommer det att påverka det här? Det kommer påverka en hel del. Dels så märker vi redan idag att det kommer mer och mer frågor på. Många företag har ju börjat göra sina egna klimatberäkningar. Och då ser man ju olika byggnadsmaterial, då, olika produkter, alltså hur stort mycket det belastar. Och då börjar man gärna att titta på, kan vi ersätta en del av de här med biobaserade produkter? Förutom att givetvis utveckla de andra materialen. För när vi bygger ett trähus använder vi många material, inte bara trä då. Så de andra materialen måste ju också utveckla sig, men man tittar också på att substituera, att enkelt ta bort en del material och ersätta dem med biobaserat istället. Mm. Och det märker vi, det kommer frågor på det nu. När folk, eller vad säger, företag börjar sitta och räkna, då ser de belastningarna på allting. Mm. Och då börjar man fundera på, kan vi byta ut det här? Så därför har vi nu också flera utvecklingsprojekt kring, om det nu kan vara biobaserad isolering till exempel. Precis. Eller om det är någonting annat, andra typer av byggskivor och så vidare. Kan vi göra grunder till hus? Mm. Det är andra material och så vidare och så vidare. Så att racet, har jag sagt, det har redan börjat, det här att jaga CO2. Det gör man på företagen ute nu på olika sätt. Man börjar gå igenom sina produkter. Men kravet kommer i 1 januari 2022. Då ska man göra en deklaration. Det finns inget krav på att du ska ha ett visst värde eller så. Bara att du ska deklarera det. Sen planerar ju Boverket då att senare komma med krav på en skärpning. Så tanken är först att vi ska lära oss mycket om det här. Ja, ja, vi ska få en period. Vi har en väg att gå här, Anders. Ja, man har tänkt sig att branschen ska få faktiskt upp till 5 år kanske på sig att jobba med det här. Men vi har ju sagt att racet har redan börjat, även fast vi inte ens har krav på klimatdeklarationer. Så jag har sett att flera företag har ju börjat gått ut med, till och med sett pressmeddelande, de som går ut och säger, nu börjar vi klimatdeklarera allt vi bygger nästa år och så vidare. Så att det. Och racet har redan börjat som du sa, och lite kommer vi att få höra i de projekt som kommer efter vårt samtal. Ja. För de adresserar ju de här frågorna på lite olika sätt. Anders, vill du tillägga något där från ditt perspektiv kring det här med klimatdeklaration och det som kommer nu? Ja, det är en jätteintressant fråga, och vi har ju börjat klimatdeklarera inom Derom också, och det blir väldigt intressanta resultat och väldigt tydliga resultat där vissa tårtbitar sticker ut mycket, och det är de man vill springa på för att banta ner. Och där tittar man ju på att kunna ersätta vissa delar med mer biobaserat. Sen är det en utmaning här att få då kanske vissa biobaserade material att ha samma brandprestanda, ljud och fukt och liknande i vissa utsatta positioner. Men i långt och mångt och mycket så kan vi stoppa in ännu mer biobaserat i våra byggnader framöver. Men det är ett häftigt race som pågår, och det är en jätteutveckling i de här frågorna och ett stort intresse. Precis. Och det cirkulära tänkandet kommer ju också komma in där mycket, antar jag, i de här resonemangen. Jättespännande. Jag tror att vi ska runda av vårt samtal lite här. Vi ska få lyssna på 3 spännande presentationer. Och de alla presentationerna som vi kommer få höra nu rör ju de här frågorna på ett eller annat sätt och handlar om träutveckling och träbyggande och hur vi kan nyttja använda trä på ett bättre sätt framåt. Och då får ni gärna vara aktiva nu i chatten och skriva frågor till projekten, för det kommer vi plocka in där det passar, och framförallt i slutet där vi kommer ha en samlad diskussion tillsammans med alla projekten. Så var aktiva i chatten och skriv era frågor, så ska jag plocka upp dem så bra jag bara kan. Och så kommer vi tillbaka efter de här 3 presentationerna. Och då vill jag tacka dig, Anders Karlsson, för att du var med oss idag på länk. Väldigt värdefullt. Ha det gott. Bra, och då så går vi över till våra
projektpresentationer. Och först ut så har vi Karin Sandberg från RISE som ska berätta för oss hur man jobbat med fasadsystem. Projektet heter Fasaden i staden, smart och snabb och snygg. Det låter väldigt spännande, eller hur Anders? Det låter ju väldigt spännande. Varsågod Karin. Tack så mycket. Ja, som sagt, jag ska ju berätta då lite grann hur vi har utvecklat det här fasadsystemet. Snabb, snygg, smart. Och projektet är delprojekt 3 i innovationsprojektet IPOS. Och IPOS står för Svenskt Trä, innovationspotential för det biobaserade samhället. Vi som är med i den här konsortiet är 10 parter. Och vi har då hela leverantörskedjan från träleverantörer, färgleverantörer till tillverkare, trähustillverkare och fastighetsbolag. Så vi har verkligen jobbat för att få ett fullständigt fasadsystem. Målet har ju hela tiden varit att ta fram ett fasadsystem i trä. Och vi har ju velat lyfta nyttjandet av furans kärnved som kanske har blivit lite bortglömt och underutnyttjat supermaterial. Och det beror ju på att trädet bildar kärnved som är vattenavvisande och har därför en bra motståndskraft mot mögel och röta. Och det är ju jättebra om man vill ha en fasad med lång livslängd i en utomhusmiljö. Och det är också väldigt klimatsmart. Ett fokus för de här olika delprojekten inom IPOS det är att öka kunskapen och bredda marknaden för furuprodukter. Och vi har gjort det genom att utveckla en träfasad som klarar alla de här tuffa kraven som ställs på en fasad i stadsmiljö. Och man kan ju undra förstås, vilka är alla de här kraven? Ja, det är ju jättemånga krav, men det är ju allt från myndighetskrav, beställarkrav, kundkrav, det kan vara ekonomiska krav. Det kan vara underhållskostnader, men ett som vi har tagit ganska stor fasta på det är estetiska kraven. Och det är att det här systemet måste vara möjligt för arkitekter att kunna påverka. Det måste med andra ord finnas en viss skissbarhet så att de kan sätta sin prägel på den här arkitekturen. Men ändå känna sig trygga med att det är ett system som klarar de krav som ställs. Och vi har ju då inom de här 3 S:en, snabb, snygg, smart, samlat de här, en del av de här kraven som vi ska uppnå då. Och snabb, det står ju för att det ska vara snabb monteringstid. Men det ska ju samtidigt vara en väldigt säker infästning. Och det här är ju då en kostnadseffektiv process ska det ju vara. Och det innebär ju också att tillverkningen ska vara möjlig att göra industriell. Vidare så har vi jobbat med den här som jag nyss nämnde, snygg, S:et som står för snygg. Och det är ju det att man ska kunna frigöra den här designen och att det ska kunna ha ett modernt formspråk. Och det sista S:et, det står ju då för smart. Och det är ju att det kräver faktiskt smarta lösningar för att modernisera träfasaden från de här svenska traditionerna och tillverka det här industriellt. Men sen är det också väldigt smart att uppfylla de krav och standarder som finns. Och även när det gäller livslängd och långa underhållsintervall har vi ju satsat på. Och det är ju väldigt bra ur cirkularitet och hållbarhet. Och bra för miljön. Och man kan ju fundera, vad är ett fasadsystem och var ingår? Och vi har ju tittat på det utifrån den tekniska utformningen. Den arkitektoniska utformningen som vi då anpassat mot tillverkningen också. Och montageutformningen. Och vi har ju tittat på de här olika metoder att sätta samman till större element. Vi har tittat på lämpliga format för elementen. Vi har tittat på falsningarnas utformning för att stänga ut fukt bland annat. Vi har också tittat på de här gränssnitten. När de här elementen möter varandra. Det är både hörn, öppningar, anslutningar mot grund och mot taket. Och det här samma gäller ju när det gäller de här arkitektoniska utformningen. Alltså att det är ju hur falsarna ser ut påverkar ju det estetiska uttrycket. Och likaså de här gränssnitten vid hörn, öppningar och så vidare. Vi har också försökt lämna öppet för den arkitektens möjlighet till en estetisk utformning.
Och sen sist men inte minst så har vi den här montageutformningen. Och då är det ju så att vi har tittat på olika metoder att montera de här elementen. Och hur ska man göra för att det blir ett snabbt och enkelt montage. Men också enkelt att underhålla och byta ut. Så då kan man ju fundera, vad vill fastighetsägarna ha? Eller varför är en trähustillverkare med att utveckla det här fasadsystemet? I det här fallet så får ju då Lindbäcks bygg- och Lindes fastigheter vara då kunden. Men vi har gjort en marknadsanalys och vi har tillfrågat fler parter än de som är med i vårt projekt. Men, och det finns ju naturligtvis väldigt många svar på den frågan, men man kan ju ändå liksom sammanfatta det lite grann att en fastighetsägare eller en ägare av ett fastighet, de vill ha kontroll på de här underhållskostnaderna ur förvaltningsaspekten. Men även kvalitetsaspekter i alla led. De vill ju säkerställa att det finns en homogenitet, att det är en säker konstruktion och att det här utseendet blir bra. Dessutom har vi märkt att den här miljöaspekten har blivit allt viktigare under projektets gång. Och vi är jätteglada att vi har kunnat ta fram en sån här klimatneutral fasadsystem. Och när man ser utifrån den här trähustillverkaren, varför de är med i det här projektet, så är det ju för att kunna ha en industriell tillverkning av en fasad för ett snabbt montage, både på byggarbetsplatsen eller i fabriken. Men också är det viktigt att säkerställa kvaliteten och utförandet. Och då kan man ju fråga sig, hur säkerställer vi det? Ja, vi har ju jobbat på det sättet att vi har testat i mindre prototyper, vi har testat i labbskala och i montage i pilotskala med en uppföljning. Så att den här bilden ska ju då visa liksom på alla delar vi har jobbat med. Alltså det är allt från ritningar, vi har gjort prototyper, vi har ritat om igen, vi har tittat på anslutningar och ritat om igen. Vi har gjort klimattester, vi har gjort olika typer av mätningar. Vi har också tittat på upphängning, vi har testat olika upphängningssystem. Vi har också gjort färgtester och brandtester. Så vi har tittat på många olika delar, vad som krävs för ett fasadsystem för att klara de krav som ställs. Till slut så kom vi fram i alla fall till vårt pilotprojekt och montaget blev på Porsön i Luleå och det blev i april efter påsk då vi hade covid som allra, allra värst. Men det löste sig och vi fick vara med och bevaka eller dokumentera den här montaget. Och ni kan ju se här till vänster så sker montaget med hjälp av en sån arbetsplattform. Och till höger ser ni ju då hus nummer 2 innan montage av fasad. Och vad lärde vi oss av det här? Vad fick vi för erfarenheter? Jo, det visade sig att det här montaget gick ju bra. Och det blev faktiskt också snabbare än på det traditionella viset. Och byggarna var naturligtvis ovana initialt. Men de lärde sig snabbt och de uppskattade den här förbättrade arbetsmiljön då man inte längre behövde använda spikpistol eller skruvdragare i samma utsträckning. Och vi ser ju att det här kommer gå att få ytterligare något snabbare montage. Men framförallt är det ju jättesnyggt som ni ser här till höger i bilden. Det syns ingen synlig spikning eller skruvning och det går inte att se de här vertikala skarvarna. Vi har ju följt upp det här och vi har ju då mätt med laser här i höstas för att se rörelser och planhet. Och vi har ju installerat sensorer då, det gjorde vi ju redan i april. Så vi följer ju upp också och mäter fukten då bakom den här fasaden. Så om man nu ska summera hur vi har utvecklat det här fasadsystemet så har vi ju då identifierat aktuella krav. Vi har också identifierat vad hustillverkare vill ha. Vi har identifierat vad fastighetsägare vill ha. Vi har identifierat komponenter i systemet. Vi har identifierat gränssnitt som ska lösas. Identifierat och definierat kvalitet på virkesråvaran.
Vi har identifierat och testat olika ytbehandlingar på olika sätt. Vi har tillverkat prototyper och testat ett antal gånger. Och allt det här, alla de här resultaten har då koordinerats med de tillverkningsmetoder som är aktuella. Så sammanfattningsvis kan vi ju då säga att tillverkningen av det här fasadsystemet går att göra industriellt. Det här går att montera och demontera snabbare än traditionellt. Och jag vill säga att det här är ju då ganska väl anpassat till cirkularitet. Och vi är ju väldigt glada att vi har lyckats reducera antalet metall ganska radikalt i vårt system. Och alla de här rörelserna som vi har mätt nu då, till exempel med laserskanning, visade då på att en avvikelse var väldigt liten och det var bättre för en traditionellt monterad fasad. Och vi har kvar en fasadbrandtest enligt SP-Fire som vi ska ha inplanerat. Och vi planerar för ytterligare montage i en mindre skala som vi har tänkt göra innan februari nästa år. Och vi kommer att hålla en längre presentation på ett webbinar inom IPOS som vi tillsammans med de andra delprojekten som vi kommer att hålla då den 26 januari 2021 som ni kan är välkomna att anmäla er till. Och därmed säga tack för mig. Stort tack Karin för en jättefin presentation. Otroligt spännande Anders att höra att de har kommit hela vägen till att verkligen dema det här live. Ja, jag tycker det är jätteroligt. Jag har sett andra projekt förut där man har jobbat med det och kommit fram bara i rapportform så att säga. Men här har man verkligen gjort det och hängt upp det på ett helt hus. Det tyckte jag var jätteintressant. Jag har haft förmånen att få se filmen också när de gjorde det här på byggarbetsplatsen och se hur smidigt det gick och hur de här lärde sig, de som jobbade på byggarbetsplatsen. Och det var kul att se det. Byggnadsarbetare väldigt glada över att det gick så smidigt, för de kunde ju hänga upp en hel sån här på en dag. Det gick jättefort för dem att hänga upp det här. Det var väldigt smidigt. Och i stora fördelen att det går att plocka ner de här enkelt också. Om man tänker sig renovering istället för att stå och göra det på fasaden. Här går, skulle man kunna plocka ner allt det här, skicka det på fabrik och göra det liksom, ytbehandla dem igen och sen bara hänga upp dem. Ja. Så jättekort störningstid då istället. Jättebra, och det är ju väldigt viktigt. När man tittar på mycket av de krav som Karin pratade om, handlar ju om beställarkraven. Det handlar om livslängd, det handlar om kostnader för underhåll som vi vet kan bli ganska omfattande. Ja, jag tycker det ska bli jätteintressant att följa vidare hur det här kommer att snurra vidare. Väldigt spännande. Ja. Jag tycker också att det fanns just det här smart, snabb och snygg. Hur prioriterar vi det? Det var inte självklart. Vilket ska komma högst. Ja, men fokuset här har ju legat just på snygg lite grann. Alltså de andra delarna har vi med oss i tidigare forskning också. Nu ska de ju jobba vidare med de delarna. Och det är till exempel väldigt viktigt med brand och sektionering till exempel. Va? Så att det inte kan brinna bakom här. Då. Men det är sånt som de löser och jobbar med redan. Men jag tycker just det här med designen, att man släppt in arkitekter, det är lite nytt. Mm. Att en arkitekt som är med, som är en av idéskaparna bakom det här också. Och ge arkitekten ett verktyg, för att man vill ju inte bygga höga trähus som någon sa, så ser ut som enormt stora röda stugor. Nej. Utan man vill ha ett nytt formspråk med trä. Och det är det man vill liksom kunna släppa händerna på arkitekten på ett industriellt sätt med det här. Det är det som är grejen. Liksom. Det är viktigt. Och jag tycker att det också är härligt när vi pratar mycket om träbyggande och trähus. Och jag minns min första tur när vi skulle ut och titta på trä, höga hus i trä. Mm. Och sen så fanns det inte en enda träfasad nästan. Och då blev man lite... Innan man förstod lite mer, innan jag fick lära mig mer om det här området, så blev jag lite besviken nästan. Mm. För en del så är det ju så att det inte är trähus förrän det sitter en träfasad där. Så får man förklara att jo, men här bakom sitter en stomme helt i trä. Det ser ju inte jag. Nej. Det ser man inte. Nej, och det är kanske viktigt som vi sa. Det snygga, det visuella har en stor betydelse. Ja. Ja. Men jättespännande. Vi kommer ju komma tillbaka till Karin. Jag ser att vi har fått en hel del frågor i chatten. Så de samlar vi ihop nu och så tar vi dem lite sist. Och vi kan diskutera lite mer kring fasader innan vi släpper in nästa. Är det något annat som du tänker på här Anders som du kommer att tänka på? Ja, nu är vi redo. Då tar vi din fråga på slutet. Ja. Ja, det gör vi. Så nu ska vi släppa in nästa projekt. Och då säger jag varmt, varmt välkommen till Carl Lindström som är från företaget
ACES som ska berätta för oss lite mer om utomhuskonstruktioner och hur vi kan jobba med trä där. Bärande utomhusträ heter det här projektet. Varsågod. Tack för mig och tack också Karin för att dra igång det här. Och min presentation gäller då Bioinnovations delprojekt i bärande utomhusträ och utmaningar runt omkring det och våra tankar hur vi kan gå vidare. Och det som skedde här så att vi hade ett syfte att hitta ett sätt att använda trä utomhus där vi skulle kunna slippa underhållskostnaderna genom en process som heter acetylering och framförallt försöka lösa frågor kring acetylering och skandinaviska träslag som furu och björk. Och det här var ganska mycket runt omkring kunskap om material, inte kanske så mycket runt färdiga konstruktioner. Om vi hade medlemmar och deltagare ganska internationellt i den här gruppen. Jag själv sitter i Finland, jobbar för ett engelsk-holländskt bolag. Så hade vi också deltagare från Italien, Frankrike, andra bolag från Finland och så vidare. Ni kan se dem där nere i skärmen. Några ord först kort om acetylering så att ni har förståelse vad det är frågan om. Genom acetylering så kan man bygga en träprodukt som har förmågan att den inte reagerar eller den binder inte åt sig fukt. Och då når man vissa fördelar och de här fördelarna är framförallt då att man får en väldigt lång hållbarhet mot röta. Mitt bolag ger för sina produkter 50 års garanti ovanför markytan och 25 inne i marken utan någon behandling. Och stabiliteten ökar också kraftigt. Här har vi en bild på en fasad som vi diskuterade förra gången. Här är fyra hus som byggs med en fasadmaterial som är gjord i acetylerat virke. Men vår projekt gällde närmast om bärande utomhusträ. I många applikationer är krav på underhåll en stort frågetecken och vi försöker hitta lösningar på produkten vart vi ska kunna minska den här underhållet. Och det är framförallt broar, torn och mäster. Och den vägen om vi kan använda på ett enklare sätt mera trä så då kan vi uppnå också klimatfördelar. Lite hur vi jobbar. Vi var ju mycket styrda av de universitetsmedlemmarna i den här processen. Och vi möttes 2-3 gånger om åren och efter det så gjorde de olika medlemmarna och olika arbetsgrupperna själva sina undersökningar. Och så möttes vi igen för att koordinera och se hur vi går vidare i den här processen. Det som funktionerar väldigt bra var den här samarbetet mellan det där, de här olika universiteten och de här privata aktörerna inom det här delprojektet. Vi hade då tre olika delprocesser. Det var då alltså arbetsgruppen 1, 2 och 3. Om vi kan gå lite närmare in här. Arbetsgruppen 1 så jobbar mycket med det här med frågorna runt acetyleringen och hur vi kan acetylera nordiska träslag. Och arbetsgruppen 2 hade en fråga att göra om det här med att hur man kan limma och eventuellt göra utbehandlingar. Och arbetsgruppen 3 så gjorde ett stort arbete inom att jämföra hur acetyleringen inverkar på själva trädets olika egenskaper, framförallt om mekanisk hållbarhet. Och samtidigt försökte vi komma fram till en diskussion om att behöver de nuvarande designreglerna eller rekommendationerna förändras på något sätt. Här har vi lite bilder från olika tester som gjordes med att koppla ihop olika material. Här har vi metall och trä.
testades då på acetylerat virke och även på icke-acetylerat virke. Här är lite närmare om de här olika delarbetena som vi gjorde. Jag kan dokumentera att den här björkacetyleringen så gick bättre än kanske hade vi förväntat. Vi ser klart och tydligt att vi kan använda trädet. Utmaningar finns i hur man torkar också i att få råvara, för det finns väldigt få, om ens någon sågverk som kan i industriell skala leverera björk i den kvaliteten som man söker. Vi jobbar också en del med ungfura. Så när, från den första gallringen var den ungfuran och det fungerade så och så. Vi kunde få bra acetyleringsresultat, men vi har inte kunnat lösa hur vi kan sortera på sågverkena den här ungfuran så att vi skulle kunna garantera en 100% acetyleringsresultat. Dessutom, som jag tycker är väldigt intressant, så RISE med Pia Larsson Breilid har då börjat med att göra de här beständighetstesterna, och de kommer att åtminstone pågå i 5 år framåt. Och där har vi också ett avtal med företag som är med på det här. Lim och utbehandlingar, där kom vi väldigt, som väldigt mycket nya rön inom den sammanhanget, men vi kunde då fastställa att man kan limma acetylerat virke, men man måste använda de rätta produkterna. Om man gör det på rätt sätt så uppnår man de hållbarhetskraven som man kan ha i olika konstruktioner. Inom arbetsgruppen 3 så hade vi den här materialfrågan, och där har vi då testat framförallt olika träprodukter ihop med varandra. Då acetylerat virke och icke-acetylerat virke. Vi har testat med olika fästdun och framförallt de här mekaniska egenskaperna. Vi har också haft nära kontakt med universitetets olika forskningsprojekt, och det har också doktorerat runt omkring det här arbetet, och har ni lite försmak på det här, de publiceringarna som har gjorts runt det här jobbet. Till slut skulle jag vilja tacka om möjligheten att få vara med här i det här arbetet, och jag tror att vi kommer att få lära oss mer om acetylerat virke och kunna hitta lösningar vart vi kan använda trä också i sådana applikationer som man kanske inte först tror att det är möjligt, framförallt på grund av rötan också. En stor andel av sådana applikationer som kräver väldigt bra stabilitet av trädet. Jag tackar för mig och hoppas att ni fick en liten kunskap om vad vi har hållit på med, och svara gärna på frågor sen när den tiden kommer. Tack! Stort tack, Carl. Ja, vi samlar ihop lite frågor. Det har kommit några till dig också här i chatten. Intressant fråga det här med bärande utomhuskonstruktioner, Anders. Det finns ju ganska mycket man skulle kunna tänka sig att bygga trä som man inte gör idag, eller hur? Ja, oja. Just i utomhuskonstruktionerna så är det precis som Carl är inne på. Där är man liksom, har man mest funderingar kring alltså beständighetsaspekterna i det hela, och delvis kanske också då underhåll. Så att det här har man tittat på väldigt länge, och liksom metoder för det, och kanske framförallt konstruktiv utformning också jätteviktigt. Mm. Men det här att jobba med acetylering, som jag har ju varit med i det här projektet själv och fått vara och titta på broar i Nederländerna till exempel. De här stora vägbroar som är då behandlade i det här. Jätteintressant, och tittat även på fasader och allt möjligt då, som sitter utomhus. Men just det bärande utomhus, det är det som är det nya i det här projektet. Ja. Och det har ju varit jätteintressant. Det ger helt nya möjligheter att jobba med träkonstruktioner utomhus. Ja. Ja, men det är jättespännande, och broar tycker jag är så bra exempel också på det här att man ska använda rätt material på rätt plats. Man ska ha trä där träets egenskaper kommer in, och man kan ha liksom en körbana i annat material där det kanske inte trä är det bästa. Och det är ju, det är väldigt bra exempel tycker jag på det. Bra, vi går vidare. Vi återkommer med lite frågor till dig, Carl. Nu ska vi säga välkommen till Eva Fryvald Hansson som finns på Lunds universitet och som ska prata om helt biobaserade element för industriellt byggande. Eva, varsågod.
Tack så mycket Anna för introduktionen här. Ja, jag ska prata om projektet biobaserat industriellt byggande. Och detta är ett samarbete mellan 9 trähusföretag, trä- och möbelföretagen TMF och Lunds tekniska högskola. Och vi startade faktiskt för 4-5 år sedan med ett annat projekt inom framtidens biobaserade byggande och boende. Och delprojektet heter Effektiva klimatskal. Och då jobbade vi med samma grupp av företagen också här. Och det som vi gjorde då var att problemet där var att energikraven blev tuffare och väggarna bara blev tjockare och tjockare. Och då började vi fundera på, kan vi göra någonting annorlunda? Så målen i det projektet var att skapa slankare väggar, innovativa väggar med färre skikt. Och också att man tittar på en klimatsmart vägg. Men vi ville också skapa massa kunskap och öka kunskapen hos akademin och hos företagen för framtidens energikrav bortom nära noll energi. Om vi tittar då lite på bakgrunden. Vi har hela tiden skärpt energikraven. Så vi får inte använda så mycket energi för uppvärmning av våra hus. Och när vi började så visste vi inte vad som skulle komma. Men vi funderade också redan då om det kanske skulle komma krav på klimatdeklaration. Men eftersom man bara har ökat energikraven och skärpt dessa, så har lösningen för ytterväggar varit att öka väggtjockleken. Och då får man en minskad boyta. Man får potentiellt mer problem om man får läckage, att det kommer in fukt och att hur man kan torka ut det sen. Det blir dyrare om man använder mer material. Och det blir också svårare med tillgänglighetskraven. Och det gäller speciellt då modulhusen där vi har transportrestriktioner också. Och den inbyggda energin blir större om vi använder mer material. Så vi har börjat titta på olika isolermaterial. Och vi vet ju att olika material isolerar olika bra. Och ni kan se här i bilden till höger kan ni se 4 olika material. Och de har samma isolerförmåga i den mängden som de visas här. Så vi kan se att högpresterande material ger väldigt slanka väggar. Men det är kanske inte bara isolerförmågan som är så jätteviktig. Utan det finns också en massa andra krav. Som bärighet och brand och fukt och akustik. Det ska se snyggt ut och det ska gå att bygga industriellt. Och vi vet inte hur framtidens krav ser ut. Och det var ju då ett krav då på klimatdeklaration som vi trodde att det skulle komma. Så om vi tittar på energin i klimatskärmen så kan man plotta då till exempel energin som vi behöver för att värma upp huset. Och den är ganska hög om vi har väldigt lite isolering. Den sjunker om vi har mer isolering. Så energiläckaget hänger ihop med mängden isolering. Men vi kan också plotta den inbyggda energin. Om vi lägger till mer isolering så bygger vi in en massa energi. Energi som behövs för att tillverka materialet och för att bygga den här väggen. Men om vi då plottar båda diagrammen, båda kurvorna och sen summan av dessa, så ser vi att den lägsta energin får vi kanske inte för maximal isolering utan för en lite lägre isoleringsmängd. Så det kanske inte hjälper att isolera jättemycket, utan vi ska välja ett isolermaterial med liten mängd inbyggd energi också. Så det var här vi började titta lite på de här biobaserade materialen. Och för småhus har vi sett och kommit fram till i samtal med företagen att väggtjockleken är inte så viktig för småhus som det är för högre hus. Så det är okej att använda samma tjocklek som vi har i dagens väggar. Men att då i alla fall ha en bibehållen men helst bättre energi- och klimatprestanda. Så vi har då börjat titta på isolermaterial med ett annat klimatavtryck. Och i diagrammet här nere ser ni miljöpåverkan för isolermaterial. Och då har man räknat ut det så att alla ska ha samma isolerförmåga. Så då kan man se att de staplar som går uppåt, det är väldigt stort klimatavtryck. Och de staplar som går neråt, de har ett positivt klimatavtryck. De är klimatneutrala eller till och med positiva. Så vi kan se här, de som är bättre för klimatet, det är de som är biobaserade. Så vi satte faktiskt ihop 3 väggar med samma isoleregenskaper. Det är de 3 väggar ni ser här. Vi hade en vägg som är lite innovativ, få skikt. Med kolträ och kolterm, högpresterande isolering, en standardväggen som ni ser här i mitten och en biovägg med en träfiberskiva. Och sen om ni tittar på bilden längst till höger här så har vi fotograferat väggarna uppifrån och då ser vi
hur mycket vägg man får för samma klimatavtryck. Och då ser vi ju, visst är den här högpresterande väggen, den är slankare, men vi får inte många centimeter vägglängd för samma klimatavtryck. Och för den biobaserade väggen som är längst ner i bild, där får vi ganska mycket. Så klimatavtrycket är väldigt viktigt. Så vi kom in på det här fokusområdet biobaserat byggande. Eftersom det är klimatpåverkan som blir mer och mer viktig. Och vi har också sett att det finns tendenser som tyder på att de här husen med träbaserade material fungerar mycket bättre energimässigt än vad vi kan räkna på. Men det är inte så att vi inte kan räkna, utan det är att också så att hus med annan stumme presterar ibland sämre energimässigt än beräknat. Vi vet också att biobaserade material kan fuktbuffra. Och vi har då en hypotes för biobaserade material, att om vi har en temperaturgradient som rör sig genom materialet, så händer också ett fuktutbyte med och ett energiutbyte som påverkar ledningsförmågan och isolerförmågan. Vi tror också att de här biobaserade materialen kan missgynnas av en standardmätmetod. Så det som vi gjorde var att vi testade lite annorlunda mätmetoder. Vi gjorde försök i vårt laboratorium där vi testade en fiberisolering och andra isolermaterial mellan två olika klimat. Ett uteklimat som vi kunde styra och ett inneklimat. Och här kan vi se stor skillnad i U-värdet som vi använder för att beskriva isolerförmågan mellan olika mätmetoder. Den här mätmetoden som vi använde och den standardiserade. Men vi kunde inte se lika tydlig skillnad när vi testade andra material. Så det var här vi sökte fortsättningsprojektet som vi då påbörjade för ungefär ett år sedan. Och det är det projektet som heter biobaserat industriellt byggande. Och målet i det här projektet var då att kunna förklara om och varför den biobaserade isoleringen presterar bättre. Och det ska vi göra med försök och med simuleringar. Men vi vill också föra biobaserade ytterväggar närmare en industriell produktion genom att undersöka även hinder och möjligheter i den industriella produktionen genom att utveckla innovativa biobaserade ytterväggar, visa hur dessa fungerar och presterar, men också att ha demonstratorer i fabrik och i provhus eller i ett riktigt hus. Och där vi är nu, det här bilden från förra veckan, är att vi ska göra en demonstrator, att vi sätter ytterväggar, testväggar i ett testhus. Och det som vi testar här är att vi jämför två olika väggar, en fossil yttervägg, i princip en standardvägg, med en biobaserad yttervägg. Båda väggarna är träregelstommar och kommer ha en träfasad. Det enda som skiljer är isolermaterialet. Och vi kommer då mäta energiförbrukningen under uppvärmningsperioden under vintern. Och vi hoppas då att vi kan se att energiförbrukningen skiljer sig mellan de här två olika väggarna. Så vi hoppas då att det är resultaten bekräftar den här tendensen som vi ser från labbförsök. Det är här vi just nu. Så, tack så mycket. Och om ni vill veta mer får ni gärna ta kontakt med mig eller med doktoranden i projektet, Oskar Ranefjärd, som gör den största delen av arbetet. Tack så mycket. Stort tack Eva. Jätteintressant att höra hur det här tidigare projektet nu har bryggat över till det som ni jobbar med idag. Väldigt viktiga frågor och det är stora materialvolymer vi pratar om här. Jag tänkte på en fråga till dig Eva har jag, och det är kring den här inbyggda energin som du pratade om. Vad betyder det? Jag tror att alla inte är helt bekanta med det begreppet. Ja, vi pratar väldigt mycket om den energin som vi förbrukar när vi värmer upp våra hus. Men vi behöver faktiskt också energi för att tillverka huset. Så vi kan säga att den inbyggda energin är den som är inbyggd i huset. Alltså det kan vara material, det handlar också om transporter och så vidare för att tillverka de här materialen. Energin som går åt att producera huset. Och nu har vi bara tittat på väggen och då har jag tittat på inbyggda energin i isoleringen. Jättebra, då förstår jag lite mer. Tack. Jag har en fråga i chatten här också till dig Eva. Det handlar om
Anslutningar till fönster och så vidare, vad som händer där, är det någonting ni kommer att titta på i projektet också? Vi får se om vi hinner det. Mm. Det är klart vi vill ju ha en vägg som inte bara fungerar i det här perfekta snittet, det vill säga där vi har isolering eller träreglar, utan även i anslutningen, för där, det är ju väldigt viktigt att väggen eller huset totalt sett presterar bra. Mm. Jag tror vi måste först få till så att vi verkligen kan beskriva vad som händer i väggen, och sen får vi titta på anslutningar, och jag hoppas att vi hinner där i det här projektet, men jag kan inte riktigt lova det, så det kanske blir ett fortsatt projekt. Vi får se vad som händer. Vi har också en fråga i chatten här till dig, Karin. Det gäller de här, dina fasadsystem. En fråga var kring EPD, Environmental Product Declaration. Finns det någon sådan? Jobbar ni med det i projektet? Vi håller på med den. Den är inte klar. Ja. Men innan projektet är slut, så innan vad blir det, februari, så ska den vara klar. Och vad innebär den, Karin? Alla kanske inte vet vad en EPD är, vilket inte är så konstigt. Ja, det är ju en deklaration av klimatavtrycket som den här produkten då har. Mm. Kort och gott. Jättebra, tack. Karl, det kommit en fråga här till dig också i chatten, och det handlar om lite kostnader kring det acetylerade träet. Hur förändras kostnaden efter acetylering? Är det en stor fråga för att det här ska bli marknadsmässigt intressant? No, kostnaden för trädet som används i en konstruktion blir klart högre. Den blir mångfaldig, för acetylering är en dyr process. Men om man gör beräkningar på en sån här livskostnadskalkyl, LCC, så brukar vi vara helt överlägsna. Så det är flera aspekter man ska ta in här när man tittar på kostnader helt enkelt. Precis. Bra. Anders, har du några frågor du vill ställa till presentatörerna? Har du någonting som du funderar på? Nej, jag tänkte bara kunde lite grann det Eva pratade om, det här med isoleringen och det. Projektet började ju egentligen med att vi har sett en tendens att vi får skärpa energikrav i Sverige successivt hela tiden, och det lär ju fortsätta. Och det har gjort att väggarna bara blir tjockare och tjockare och tjockare. Och det tar ju boyta då oftast, speciellt om vi pratar om flerbostadshus, men det är även på villor också. Mm. Man är ju begränsad hur stort man får bygga. Det är inte boarean som begränsar när man får ett bygglov, utan det är byggytan. Så att för hårdare krav så får vi mindre och mindre yta att bo på. Så att därför så har vi tittat, så vi vill ju ha liksom helst slankare väggar eller behålla den här. Så att det var ursprunget egentligen, bara titta på energin. Men nu har vi kommit fram till en lösning som verkar vara att vi kan få ner energiförbrukningen med den här konstruktionen. Och vi får ner klimatavtrycket. Och det har ju förut inte gått riktigt. Mm. I de tidigare projekten vi har sett, när vi pratar om passivhus plus energihus, då ökar vi klimatavtrycket när vi bygger de husen. För vi behöver mycket, mycket mer material i de husen. Mm. Här har vi helt plötsligt fått en kombo att vi får ner klimatavtrycket och förbättrar prestandan. Det är vi inte riktigt vana vid. Därför har vi tagit det här spåret som i just det projektet som vi tycker är jätteintressant. Då. Mm. Ja, men det är jätteintressant att hitta en sweet spot. Ja. Det är den man letar efter många gånger, liksom där både ekonomi och hållbarhet, alltså hållbarhet ur alla tre dimensioner, det är det som blir det viktiga. Men jag tycker det är jättespännande, och det som du pratar om också, Eva, hur viktigt det är att mäta rätt. Det är ju hela tiden den frågan man behöver ställa sig. Vi blir bättre och bättre på att mäta, vi måste också mäta rätt saker. Inte använda metoder för ett material på ett annat, då får vi inte det vi har tänkt oss. Nej. Eller hur? Nej. Jätteviktig fråga. Karin, jag hade en fråga till dig här i chatten. Hur ser en sån här fasadplatta ut? Vad har den för... Jag tänker dimensioner kanske man undrar här. Den kan ha olika dimensioner, och det beror lite grann på demontaget. Nu kommer jag inte riktigt ihåg. De vi monterade uppe i Luleå tror jag var 700 millimeter breda och våningshöjd. Men vi har testat lite olika bredd på de här elementen.
Det är en del av lösningen, Karin, att det ska vara flexibelt för designen, som du sa innan. Stämmer det? Ja, precis. Men framförallt är det för, om det är montage i fabriken kan de ju vara lite bredare, och montage på byggarbetsplatsen bör de ju vara lite smalare, beroende liksom på montagemetoden. Bra. Jag hoppas det var svar på frågan till den som ställde det. Jättefint. Vi kommer att runda av den här sessionen, om inte du har några fler frågor, Anders, som du vill ställa till, till projekten. Nej, egentligen inte. Fortsättningen är då att vi jobbar också väldigt mycket just nu med cirkularitet, så att många av de här projekten kommer också ha den aspekten i fortsättningen att börja titta på, för att vi kan inte sätta ihop konstruktioner kanske på samma sätt som vi har gjort. Utan det måste bli mer demonterbart så att säga, framöver, och kunna få isär i sina olika material, speciellt när vi blandar trä med andra material så att vi inte förstör de enskilda materialen, utan vi kan få isär dem på ett bra sätt. Så det är en fortsättning som i alla de här olika stegen, och nu pratar vi både om fasaden eller om vi pratar om isoleringen eller utomhusträet här nu då, att man tänker på det framöver, och det är det som ligger framåt nu i alla de här projekten och fortsättningarna. Så vi har ju precis startat upp någonting nytt som heter Framtidens design då, som handlar just om det. Hur ska vi förbereda då, ställa om industrin successivt till att kunna bli cirkulära framöver? Men verkligen viktigt. Design för cirkularitet i många olika områden behöver vi jobba mycket mer med det. Bra avslutning tycker jag, Anders. Så att, nu tänker vi avrunda den här sessionen, den första för idag. Jag hoppas att ni har tyckt att det varit intressant och lärt er lite mer om trä och träbyggnad. Vi kommer nu att ta en paus och vi kommer vara tillbaka 10:10. Så gå och ta en kopp kaffe, gå tillbaka och titta på Fridas första bild över vad vi faktiskt har känt och tyckt och sagt den här timmen. Tack så mycket. Vi ses om 10 minuter.